Inga av alla de tusentals barn som föds varje dag har själva valt vart de ska växa upp. Även om förutsättningarna ser olika ut bör rättigheterna vara de samma för alla barn, oavsett plats på jorden. Nu är det möjlighet att göra skillnad för många barn över hela världen. Bli världsförälder nu. Ring 020 230 250 eller gå in på unicef.se.